Jag har alltid varit lite svag för de här sexcylindriga, vare sig bilar eller motorcyklar. Hallå, hallå. Hallå Douglas. Läget? Ja, det är bra. Det är bra. Det är roligt att prata lite motor. Ja, Du har mycket grejer du. ja man har ju hållit på några år med diverse grejer. Både bilar, hojar och mopeder var det en gång i tiden med. Asså? Ja. Trimmade lite synda på, ja. Det var så det började lite och sen växte det. Ja. Det var en Elektra från början, så strippad och lättad mycket med och vråltrimmad. Och det var väl lite för mycket barr för de syllarna. Jag skickade upp framhjulet i luften mellan växlingarna. Ja, riktigt trevlig hoj. Men sen en dag när jag var ute och körde så blev det så. Och jag sköt ju en cylinder men topparna satt ju kvar i ramrören så motorn gick ju upp och träffade det och slog sönder. Och sen tog det eld med. Han brann upp för mig men försäkringsbolaget var jävligt schyssta. Det tog 2 veckor, sen kunde jag börja rengöra den från allt sot och jag löste ut den igen då. Men då satte jag upp en originalmotor jag hade i delar och sålde den till en bekant här i stan, eller en vän. Härlig mustasch du hade. Ja. Lite avundsjuk på den faktiskt. Ja, på den tiden. Och någon som sa att jag föddes med mustasch och boots. Men du har en rolig bil på utsidan här. Ja, Ford Capri 73 som jag har haft sedan 86. Det var tjejen jag köpte tillsammans. Ser inte vidare original ut den där. Nej, det är inte mycket. Det var ju en 3 liters gjutjärnsspis från början som trimmade på rätt bra också. Men lådan sprack ju en fullgasväxling när jag driftade lite och då, ja, vi åkte över en kombinerad semester och inköparresa till England. Så la tag på lite delar, bygga en ny 3 liters 6 där, men så fick jag ju se den här i bromsbänk, den här motorn. Hos en firma vi var hos där och det var ju lika mycket hästar otrimmat som den andra som man kostade på massa. Så då blev det den istället. Sen har jag utvecklats lite med sprut och portat lite och jag omslipade kammar och så att ja, det pinnar på bra. Det är en Scorpio Cosworth från början. Med en 2,9 är det då istället för 2,8. Och så är det ju då 24 ventils motor och 4 ventils toppar. Så han är ju lättare med. Och fick tag på en nedlagd firma nu för tiden, Flowtech. De hade en sprängkåpa som man kunde lyfta i fingret. Och sen en Boywaner låda från en Sierra Cosworth och den var ju lätt med så att bilen väger ju kring 1000 kilo nu, så att det är roligt. Bromsa sent och tajta spår. Ja. Men den låter härligt hörru. Ja, det är ju liksom en liten tiltomkoppling och lite lätta svänghjul så han varvar upp som en motorcykel. Ja. Ja, det är riktigt roligt. Men vad är det som står här under pressändningen då? Det är en kaross
med den hyllbreddningen eller vad man ska kalla Saxspeed. De gjorde det till Capri 3,1 som blev 3,4 med en original Cosworth-motorn då som de tävlade med innan reglementet ändrades till mindre motorer. Och det var ju huvudkonkurrenten till Batmobilen då, BMWs 3,0 CSL där. Den hade en Corvette-motor i och latchade med lite, men det var ju för framtungt och grejer så att det sålde jag iväg och tänkte flytta över hela drivlinan från den blåvita till den så att jag kan göra den här GXL:en original igen. Jag har ju tänkt ett tag och se när det händer. Den behövs ju snyggas till lite nu den här. Det börjar komma lite blämmer på GXL:en nu och sådär. Men en gång i tiden var han jäkligt vacker. Fick pris på Ford-träffar med och pokaler. Står väl här uppe där. Nej, det var bara en kvar. Ja. Så vi får se vad framtiden utvisar. Men så är det en till Ford. Ja, där står en gammal Escort med som jag hade i ett garage jag hyrde in lite utanför stan. Som, jag minns inte varför jag ställde av den faktiskt. Vad det var som var problemet, men där stod han länge till jag hade byggt den här verkstaden. Tänkte jag nu kan jag ta hem han och så började jag blästra av och så då. Massa gamla skador som jag var oskyldig till, men det var fusklagningar utav bara den på han. Men man tänker på historisk rally och racing och vilka pengar det är på dem nu så att nej, den måste ju göras i ordning. Man kan få bra betalt för en Escort. Sen har jag där borta i hörnet med en CTEC-motor då med Delortos som ska i den då när den blir klar. Och det är lite roligt för de här är ju så strypta original för lågtändaren så kunna gå på 88 oktav nästan och så snälla så att det blir en 30 hästar till nästan med ett par förgasare och lite. Och då blir han ju riktigt pigg den här lilla lättbilen. Det är en Mondeo-motor från CTEC 2 liters. Och ja, de har väl 136 hästar original tror jag. Och många som har den här uppsättningen så är det ju 160-165 hästar. Och det finns ju mer om man gör lite, topparna flödar väldigt bra original. Det är bara att de är så strypta. Liksom insug och avgasrening och grejer original. Så att det kan bli roligt den här lilla bilen. Ja. Sen har jag växellådor jag funderar på, men det är ju mer om man trimmar den kanske och gör en liksom vassa kammar så blir det väldigt smalt varvtalsområde. Så har jag en Mazda RX växellåda, 6-växlad, tätstegad. Så man kanske göra något sånt också. Eller om man ska göra den helt original. Jag vet inte än. Motorcyklar har du massor av. Det är något som har legat varmt om hjärtat sedan det var spoling. Det är en 79 Kawasaki 1300 6-cylindrig. Som jag hade en på 80-talet, slutet på 80-talet. Det var innan jag importerade en HD. Jag sålde den då sen. Ja, man har gått och funderat lite på det var ju synd man sålde den där, för det var ju, allt med 6-cylindrigt är ju läckert. Så sen hittade jag den här som ett vrak nedanför Hamburg precis. Så tjejerna vi hoppade in i folkabussen och drog ner och träffade dem där och tog hem han och rev ner han direkt och byggde om han under den vintern. Och sen var vi på Elmia med han och det blev ju väldigt uppskattad. Det var intensivt. Det var i princip allt behövdes göras i ordning eller slänga och göra annat. På sen ramen har jag ett par bekanta här som har firma sen. Den blästrade jag av först och sen pulverlackade vi den. Jag kollade ju över motorn givetvis att om det var något slitage och grejer. Men sen var ju allting så ärgat så att det blev ju hänga upp han i motorlyften där utanför glasblästran och lackan. Och plus all
hur många timmar jag stod och polerade alla kåpor i aluminiumet. Det var ju nopprigt allting. Det var lång tid. Sen hade jag en engelsk bekant till att fräsa de där styrkronorna åt mig och en annan som svetsade upp kylan efter. Det var ju jättetung och stor klump där också, kylan, och dålig. Så det är klart att man vill ha lite modernare stuk med en aluminiumkylare och grejer. Avgassystem, det var också från England. Annons såg jag där. Ett 61. Det låter som en Formel 1 varvad ur. Ja, bakramen är ju kortad och sadeln är kortad och omklädd. Och sen är det den gamla klassiska Cava 900 bakänden. Istället för den stora fyrkantiga klumpen som var original. Och tanken med det är ju en mindre modell från en kanadensisk modell. Den är ju innanför originalet, där går ut jäms med en riktig klump. Så nu ser man ju lite mer av motorn med det här med förgasarna med. Jag vet inte hur många gånger jag körde i ultraljustvätten. Den bensinen den var som tuggummi och allt i här. Elsystemet är ju heldraget med en CAN-bus box. Fälgarna är magnesium från Nippon, Japan. Och så är det ju bromsar, Brembo nu som man kan stoppa den också. Allting han är ju lättad 34,5 kilo. Ja. Han är ju inte långt från 300 kilo när han är ny original. Så att det är stor skillnad att köra. Använder du någonting då? Ja då. Det är ju mest den jag har åkt med som Ducatin är ju bara för bana. I princip, den sitter man inte bekväm på att åka långt. Det är lite sån här, det blir nog en sån här hoj man sparar med. Men en lever inte så länge så att det har han lika länge som Capri. Men det är kul är det. Det är en custom-hoj som jag hittade på en firma i Mantorp. Den har varit med ett tag. Byggdes av en uppe i Vallentuna på 2000-talet. Ja, jag hade en CBX, Honda CBX. Jag gjorde i ordning så jag fick loss lite pengar. Det var bara rent fixa till en hoj och tjäna lite på det. Så att, då satt jag där och tänkte, när jag fick syn på den här, att då kanske jag skulle använda de pengarna till den. Ja, det såg jättebra ut när jag började, men det har varit mycket jobb med den. Men han har inte gått långt och han var besiktad 2008 senast. Jag har fått den att gå bra ända till transen rasade bälten där, så det är lite jobb till. När jag skulle ut och provköra den bara så började det skramla. Och ja, åkte hem och började kolla, för det lät som det kom ifrån transen. Och då märkte jag att främre bälthjulet var ju löst. Så jag tog isär det och kollade och jag bara dråtat ordentligt. Och sen åkte jag ut igen och jag hann ju bara köra någon mil. Så började det skramla igen. Då plockade jag ner det och då var det ju löst och hela navet till bälthjulet. Och det har väl rört sig. De här splinesen är helt slut så det gick och vickan på axeln. Och jag hade ju tur att inte
motoraxeln, splinesen var slitna med. Då hade vi fått börja med att riva motorn direkt på en hoj jag knappt har kört. Det där har inte suttit på ordentligt från början och nu går det inte att få fast det för det lossnar hela tiden. Jag både locktajtade och drog med låsbrickor och grejer men så nu har jag beställt det annat för det finns inte att få tag på delar till den tillverkaren NH Power. Så det blir en annan bält nu. Och det mesta är ju special på den faktiskt. Enstycksgrejer. Sen är det ju en redig SNS-spis. Över nästan 2 liter. Att han pinnar på bra också gör den. Alldeles nu när jag satt på ett avgassystem och luftfilter som svarar lite mot den motorn. Det är ju väldigt vacker. Men att den motorn ska andas genom det där. Det ser ut som en liten myrslok. Nej, så att det gjorde jättemycket. Det luftfiltret det ska ju göra 5 hästar på en originalmotor. Så undrar vad det gör. Jag ska nog ta och bromsa den vid något tillfälle. Får se. Både med det avgassystemet och med det luftfiltret. Ja, sen är det en 6-växlad Delcaron-låda. Så att han tuffar bra på låga varv på landsväg. Kanske inte ser så ut men den sitter riktigt bra på den. Jag fick klä om sadeln för att få lite rövarstöd annars åkte den bak på skärmen och drog på. Fälgarna är också någon firma i Norge som har fräst dem med BBS fälgbanor. Mycket är gjort utav det övriga bygget är gjort Kalles Schopperdelar i Moheda på mycket av hans idéer av förre byggaren. Men ja, jag fick tag på en tidigare ägare och motorn har väl inte gått mer än 100 mil eller något sånt där. Ja, jag hoppas kan sätta lite personlig prägel på den bara och göra om en del. Då kan det bli roligt. Ja, nästa projekt är inte mitt men jag får ju skruva. Det är tjejens Sportster. Den har hon väl haft i 25 år utan att ha gjort någonting med den, i princip bara kört. Det var redan en 1200 konverterad hoj när hon köpte den. Det är rätt mycket jobb nedlagt i topparna för att matcha den konverteringen. Likadant ventilfjädrar och allt avpassat så att vi kunde sätta i lite vassare kammar med. Sen var hon som hon sa, Massey Ferguson-röd, så hon ville ha något annat. Nu har vi lackat. Det är svårt att se när det inte är soligt, men inspirerat. Vi mejlade faktiskt om Kindig Custom gick på tv. Han gjorde en Corvette i sån här Black Candy eller Black Pearl eller vad man kallar det. Samma kille som har lackat det som lackade min gröna Kava där. Och så hade han ju lite mer jobb med alla fälten på den. Vad är det här för någonting då? Det är den sista snygga Ducati-modellen. En V-twin på 1198 kubik och med uppdragna avgassystem. Sen försvann det efter det och ja, den använder jag mest. Latcha på banträffar. Och det syns kanske på lite skavmärken med och grejer. Jag har synat den lite. Ja, så här den 2010. En del modifieringar gjort. Ett raceavgassystem och grejer. Och quickshifter har monterats. Går fullgasväxla. IBC i Arboga. Lagt i en annan mapp. Han säger 186 på hjulen där. Kusar. Och det är riktigt rå gång i motorn. Vi ser batteriet där på den. Det var ju twin eller 6-cylindrigt. Ja. Men har du tävlat förut? Ja, körde ju på 80-talet tog jag licensen
Jag hade en Honda, jag trimmade på rätt bra för att åka i superproduction och lagom till en blev A-förare så lade jag ner den klassen. Ja. Och jag hade kostat på att vässa på den där rätt bra, men ja. Jag körde på strippen med lite, gjorde jag efter. Men annars så var man tvungen till att antingen köra strypt superbike eller tvåtaktare som var i den klassen då. Så ja, det rann ut i sanden. Sen hade jag en 996 innan den här, en SPS speciell racer faktiskt. Och då förnyade jag licensen uppe i Sviestad och skulle köra lite Battle of Twins. Men det kom emellan så mycket andra grejer så det blev inte av alla. Alltså när han la en tävling uppe i Mo i Rana eller vad det var också. Nej, det rann ut i sanden där med, men nu är det bara banträffar. Och det är jag och en kompis, han har en precis likadan så vi slänger in dem i folkabussen och kampar ihop. En social grej också. Hörru, vilken rolig samling. Ja. Jag är så splittrad så det hade varit bättre om man haft ett intresse, bil eller motorcykel. Och så ser man ut och hinna med att fiska lite och så åka lite skidor på vintern med. Och, ja, stressigt.